vi på Arlanda flygplats. Vi har precis käkat. Väldigt gott, by the way. Vi väntar nu på flyget till Frankfurt. Och sen efter Frankfurt så ska vi till Polen, till IEM Katowice, för att turnering. So we just arrived at the hotel here in Katowice. Everyone is pretty tired, so we're probably gonna go eat and then just head to bed before the media day starts. Guys, this is Twist from MAP. We just arrived in Katowice. Just woke up, really tired at the moment. Gonna head down and eat some breakfast with the team. Yeah. Gonna check out the breakfast over here. We have Frederick. Really, really hungry. Really hungry. Looks really great, to be honest. Had the same last year. Fucking professional vlogger. And we got Bear Pierce over here waving to the camera. Hello, NFL fans. And Robin, the manager. Mr. Lecrosan, yeah. It looks good. Riz, how are we rating this breakfast? 1 to 10? Ooh. Don't do that to me, man. It's alright. Alright, Robin? 1 to 10. Very much nice. Oh, det är bra. We'll see om jag ratar detsamma. Yeah, we got Mr. Skåne Du over here. Really happy to eat breakfast over here. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Lowering. Nico, you have anything to say to the camera? Content. Det är fan sexig alltså. Jag kan fan sova i den här. Den där passar ju. Alltså jag vet inte. Men nu har du ju gym goals liksom. Jag glömde kolla det. Nu har du gym goals. Jag kan kolla sen. Alltså du bara gymmar en vecka till så sätter du dansen. Jag älskar att snacka logik. Det ser ut som du... Det är mysigt, men den är lite för stor. Det ser ut som pyjamas. Du behöver bara på så här typ FUBU-brallor också, ser ut som så här riktigt... Skater. Finish the SSD. We're gonna head down to the media now. Tune in. Tune in till vadå? Kör på svenska. Till media eller vadå? Testa den svenska då. Nej. We're doing some media right now. We have Frederick Stander Riff over there. Gonna get a closer look. Hopefully I don't interfere with them. Content. Det var för jag filmade dig, Simon. Kom va. Content. Jag tänkte att vi börjar säga det varje gång. Content. Hur är det, Simon? Pad is very happy right now. Är du redo? Ja. Jag ser knappt något här.
from, yeah, the old one. This is the Founders Edition one. Wow. Yeah, so midnight cards. Yeah. What's this? These are the physical ones. So with these ones, I'll kind of pass them to you, and then I'll get them out of your way. Because if they go on top of each other when the ink is wet, they'll stick together. Okay. But yeah, if you sign right in the kind of signature panel here, that'd be great. We'd love to So we're gonna enjoy some food and then we're gonna play a game of Lake. See who's the winner. Oh, I can't film my film. Spring roll. Sorry for late. No problem. Det måste ju ha hänt någon gång att någon kruxar ska deffa bomben och coachen kommer fram. Ja, det har hänt. Tyskarna, ja, det är så jävla kul. Han kom fram bara skak, vinnande poänget. Var det Gobbe eller vad som deffade någon? Ja, exakt, det var typ Tabsen eller Gobbe. Det var någon sån här tyska och sen bara skakade och så släppte han deffen och så alla bara så här. Ja, jag vet inte, var det Dennis kanske var? Jag minns ju när det var sådana här, alltså när man själv var i klutschläge med deffar i viktiga matcher. Mm. Jag typ så här släppte, så höll jag ner mitt pekfinger på er. Ja, men jag sitter ju så här. Jag sitter alltid så här och så bara släpper jag handen. Typ tittar någon omkring så det är ingen som kommer peta på mig. Så. Alltså om den här buggar. Då, det är kryssat, det är pentat. Ja. Det är en match. Det var matchpoint också. Jag vet inte om de torskade. Nej, de vann, men precis. Det blev jämnt här för mig. I den här matchen. Det är han som det får. Den är stel alltså. Ja, det är riktigt stel. Och kolla här. Då ska du stå Fnatic. Oj, varför fick sparken? Så var det den finalen alltså. Ja, den var fan riktigt jävla tung. Här har man ju skrivit rätt på barsensbilden så står det ju 2016, SK Gaming. Jag har tagit med min, ja. Jag har en vinst här. Vad torskade vi i semifinalen? Ska ni bara sluta suga? Kan man spela lite med dem? Det är den här trollen. Då går det här. Vi kör en lake här inne. Lätt. Starta en lake för oss. Bra. Jag kan coacha. Killar, innan vi kör någon in-app eller någonting så testar vi mickarna. Jag vill fan att min mix ska funka. Jag har övertalat för det. Han är jävligt antirövd. Vad säger du såhär? Jag är tydligen någon annat lags tes. Hallå? Ja, jag med. Ja, men exakt. Vi har coach 5 här. Säg bara hej. Hey guys. I think I'm in the wrong room. Hello Cloud9, this is NIP. Han är fan coach. Ja. It's all good, man. Ja, how are you? Det är norran oss. Ska jag snacka svenska, eller? Hallå, hallå. Hallå, hör mig. Jag hör dig. You too, I'm a CBB Astralis. Konstigt, Jonas, du var till någon annan, precis. Vad sa du? Du var någon annan. Yeah, I'm in the wrong room, Nej, nej, det var coachen som snackade, för jag var i default channel bara. Alright.
Game. Yeah, we got Tim here in action. He's a bit camera shy over here. Can you say hey to the camera? Hello, camera. Yeah, Frederick, can you say hello to the camera? Hello, camera. Robin, can you say hello to the camera? Yeah, we got Beer Pierce. Beer Pierce, mastermind. So I'm sitting here right now with Simon. What's up, Simon? Hey, Tim. We're gonna head down to the match room. We're gonna head up. Head up to the match room. Robin is gonna. We say Robin it. Gonna give us some cookies, yes? Yes. Nice. Yeah. Nice. Really nice. So we're facing Cloud9. What do you think about them? They have a really good player called Floppy. He's 93 on the scoreboard, scorecard, epic GG. It's gonna be a hard game, but we're confident. What's up, Frederick? Vi måste ta bort. Om inte ljudet funkar klart kan jag säga... Rocko! Nej! Du vill inte. Du bara ser stor ut nu. Jag ser inte stor ut någonstans nu. Do I look big, Patrick? No. No. Huge! I look so fucking small. Okej, vi kan börja... Okej, Simon, snacka! Hör du med? Ja, det var ju bra. Ja, snacka! Hej, hej! Jonas, snacka! Ja, Jonas bara trollar sönder. Ja, hallå. Det är lite mimar. Nico snackar. Hej, Björn Pers heter jag. Och Bill snackar. Ja, hallå. Bra, okej, det funkar. Fullt. Fota nu. Fan vad bra att du är glad. Ni får fake på oss. Blir det bra? Ja. Eller vill du ha ny? Kör. Ska fixa. Ja, nej. Kör vi bara. Kör vi. Ett, två, tre. Proppa! Världens bästa Ja, det vet väl om. Då kör vi dubbel kaffe. Det är det jag brukar göra. En stor tröja som du brukar vara vill liksom. Och i allmänhet, ni behöver inte vara så mycket fokus mot de här alltså.
Sturin eller sånt. Let's bam! Det var ju kul där. Det var ju så i alla fall. Ja, det var väl han. Så quick one. Vi Rocky skulle säga pick, men det är sån pick D2 när du ska banta ah, stel. Så det blir jävla tråkigt. Så det blir en D2. Ja, oh, nej. Alltså det sjuka är att de bara bytte line-up till sist och grabbarna. Nej. Alltså vilka var tre maps på D2? De bantar faktiskt inte framme, så sista blev Nuke. Vilka är det sista? Nuke, men de andra, det var ju trade mirage. Ja. Vad blir det? Vi börjar spela midra. Vi börjar T-Mirage, sen är vi C-Train och sen är det kniv på Nuke. Alltså, antingen så går vi två bakom eller så går vi fyra bakom. Det är det. Fyra? Det är det. Det är det. Vi går fyra bakom. Vad ska Tims då? Men det är ju spans. Jag tycker vi kör. Okay, men vem vi kör bestämda possar. Vem är närmast? Jag följde in pop. Ja. Om inte vi får världens sämsta svar. Jag räcker upp handen här nu. Vi kör den här pickan. Vi kör Tim Link. Du kör Elskog och pickar Ali. Ni två kör in i pop. Men vad sa du till? Han Link. Och pickar till mig. Ja. Ska jag ta det? Okay. Ja. Och det ska. Boom. 1, 2, 3. Proppa! Se. Bra. En fel fisk. En CV. En länk, en alfa. Ah, synd.